Då ska jag skriva ett uttryck för arian för den här figuren och den ska inte innehålla någon parentes. Så skriver jag area och så sen tar jag längd gånger bredd genom 2. Så jag har här då två stycken y multiplicerat med y plus 5 genom 2. Och då är det så att 2 delat med 2. Här har jag en 2 här. Det är tre stycken faktorer. 2 är ena faktorn, y är andra faktorn och hela parentesen är den tredje faktorn. Så här kan jag förenkla bort, parentes, eller förenkla bort tvåorna. Sedan så multiplicerar jag in y i parentesen. Och Då får jag här y gånger y. Det är y i kvadrat. y gånger 5 plus 5y. Och Där är svaret på uttrycket.